Ulrika Björk heter jag och är vd på Polygin och varit vd sedan 2018. Tänkte berätta för er lite om bolaget, verksamhet, lite om vår resa och en liten framåtblick. Polygin har en mission om att förändra sättet vi ser på produkter, det vill säga förlänga livslängden på dem. Förvandla dem från konsumtionsvaror till mer hållbara varor. Och det kan vi göra med hjälp av den teknologi vi erbjuder. Se till så att produkter lever längre och att konsumenten blir mer medveten över sina val. En liten kort tillbakablick. Vi kommer ursprungligen från Perstorp-koncernen. Så i spåren av den förra SARS-epidemin 2004, då blev efterfrågan på antimikrobiella behandlingar och teknologier väldigt, väldigt stort. Och då bestämde man i Perstorp att ta fram någon produkt som skulle kunna fungera effektivt. Och det gjorde man och bestämde sig för att kommersialisera den här produkten. Och då bildade man bolaget Polygin, som är en sammansättning av polymer och hygiene. Och vi började i produkter som har mycket bakterietillväxt, det vill säga dörrhandtag och på ytor i sjukhusvården, toalettsitsar. Men efter några år så kom sportföretag till oss och frågade om det fanns möjlighet att behandla även i textil. För att det fanns ett problem med odör i sportkläder framförallt. Och det är ju bakterierna som skapar odören. Så inga bakterier, ingen odör. Och då testade man det och det funkade jättebra. Så då gick vi in och jobbade mer mot framförallt så sportföretag. Och 2012-13 så fick vi ett stort genombrott, för då fick vi ombord Adidas och även Patagonia som är marknadsledande. Och då öppnades ju världen, eller hela dörren för oss i USA framförallt, men även också i Asien spred sig vidare. Och då bestämde dåvarande styrelse för att man skulle börja bygga och investera i ett varumärke, bygga ett ingredient brand. Och ett ingredient brand, det är en ingrediens eller en funktion i någon annans produkt för att höja värdet på den produkten. Och det mest kända inom textil är väl Gore-Tex, som de flesta känner till, som är det ledande inom vattenavstötande textilier. Så då bestämde man att ta in pengar, man investerade i varumärket, man investerade i organisationen. Och sen 2016 så listades bolaget på First North. Och då såg man också att efterfrågan kom på andra segment som hemtextilier, arbetskläder och vardagskläder framförallt. Massa fashion och lifestyle. Och sen 2017-18 så var det stora förändringar i bolaget. Jag blev tillsatt som CFO 2017 och sen så fick jag frågan att bli vd 2018. Och då bestämde man sig för att positionera om bolaget helt. Det vill säga från att vara ett odörkontrollbolaget Polygin så ska man istället se oss som ett bolag som kan erbjuda hållbara lösningar för textilindustrin. Och den ompositioneringen har fått jättebra gensvar ute i marknaden. För alla varumärken behöver ha en hållbarhetshistoria. 2018 så bestämde vi också för att vi måste investera i produktutveckling och innovation. Ska man vara marknadsledare så måste man ligga i framkant. Och sen så 2019 så lanserade vi en helt ny produkt som heter Odor Crunch. Vi har jobbat med samma teknologi i alla de andra 15 åren, men just det här var liksom genombrottet att börja bygga en produktportfölj. 2020 så ja, vi hade bestämt att vi skulle satsa i Kina, för vi sålde av de här första protective surfaces som vi började med en gång. De sålde vi 2018. Pengarna vi fick in skulle vi investera i Kina. Så då bildade vi dotterbolag i Hongkong och i Shanghai. Och sen så kom ju då pandemin 2020. Och för många bolag så har det varit tufft. Men för Polygin så, precis som föregående talare, så hade vi ju ett fantastiskt år förra året. Om man tittar på utvecklingen. Vi hade ju resultat från coronaviruset 2026, eller där, när vi började. Plockade fram dem, testade nya tester. Så att det funkade jättebra även på det här viruset. Så vi lanserade i april redan 2020 en ny teknologi eller en ny produkt. En paketering egentligen av en gammal produkt som Viral Off. Och det fick ju ett fantastiskt genomslag i globalt. Så att vi skrev ungefär 100 nya kontrakt förra året. Och det är väldigt många för att vara Polygin. Det är en helt annan takt än vi har sett tidigare. Så vi fick en uppvärdering både som bolag men också i branschen. Blev väldigt synliga. Och sen 2021 så började vi året med att färdigställa och slutföra förvärvet av Addmaster. Och Addmaster är egentligen den leverantör som har levererat kemi till oss under alla år. Så att nu gjorde vi en integration i värdekedjan och köpte tillbaka egentligen hela den här hårda surface-businessen. För de jobbar bara mot hårda ytor och Polygin har ju bara jobbat med textil. Så tillsammans nu har vi ju jättefina synergier att kunna gå till marknaden med ett heltäckande erbjudande.
Tittar man lite på hur marknaden ser ut för den här typen av teknologier. Vi har ju antimikrobiella textilier och även då coatings som Addmaster jobbar med. Så är det en gigantisk marknad. Och man ser här på en rapport som togs fram 2019 att man ser en fördubbling från 10 till 20 miljarder dollar under en 7-8 års period. Och tittar man på coating så är det samma utvecklingar från 3 till 6. Och då är det här gjort innan pandemin. Och vi ser ju att den här genomsnittsökningen är ännu högre nu. Så att det finns en fantastisk efterfrågan. Och vad är det då som driver marknaden? Hur kan Polygiene vara med här och skapa värden? Det första är ju den här hållbarhetstrenden som alla upplever. Men textilindustrin är ju hårt utsatt. Och det är ju framförallt för, det är ju en av de mest, den industrin som har störst miljöavtryck nästan efter olja och gas tror jag. Och sen kommer väl livsmedel. Så att det finns en otrolig efterfrågan på lösningar. Och om man följer den här Agenda 2030 så är det ju ett långsiktigt mål att man ska halvera koldioxidutsläppet i en 10-årsperiod. Så då behövs det nya lösningar och innovationer. Och sen den andra är ju pandemin. Det har ju fått en helt annan medvetenhet om bakterier och virus. Jag tror alla är lite virologer nu, men hygien har blivit extremt viktigt. Och det har det varit tidigare också, men det har blivit ännu mer nu. Och det såg vi på förra året, både Addmaster och Polygiene, hur efterfrågan på våra produkter bara ökade. Och det här är ett utdrag från det här, det känner ni säkert igen, det är det här greenhouse gas protocol som alla bolag måste relatera till. Och om man tittar i scope 3, där den röda pilen är, så är det ett steg som heter use of sold products. Och det innebär att jag som ett varumärke som sätter en t-shirt på marknaden faktiskt är ansvarig även efter jag har sålt den till en kund, så har jag ett ansvar att se vad som händer med den. Och kan vi vara med där och förlänga livslängden så kan de få bättre poäng. Så det är otroligt intressant potential för Polygiene här att gräva mer och skaffa data hur vi kan supporta och addera värde. Vi har ju då två kategorier. Vi har ju freshness som är då Polygiene och textilier och hållbarhet. Och så har vi den delen som heter protection som är egentligen att skydda ytor och material från att bli kontaminerad av virus och bakterier. Och vad är det då som skiljer oss från konkurrenten? Ni såg att det är väldigt många som är i den här marknaden eller väldigt många stora kemibolag som levererar kemi. Men hur kan Polygiene vara relevanta? Då har vi ett erbjudande som består av tre delar. Och den första delen är ju själva teknologin. Det måste vi ju ha där för att kunna uppnå funktionen. Men sen slutar likheterna där. För sen så har ju Polygiene styrkan i vårt varumärke och det är marknadsföringsprogram som vi erbjuder till våra partners. Och det är ju att få dem och förstå hur viktigt det är att kommunicera och branda till sina slutkonsumenter. Så att de kan skapa liksom en efterfrågan. Och där är vi jätteduktiga. Vi investerar tillbaka 6-7% av omsättningen tillbaka i marknadsföring och jobbar med våra partners. Och sen har vi ett supportteam som är globalt. Där vi i princip kan vara med kunden från vi skriver kontrakt till att varorna finns i deras butik. Vi har lokala sälj, marknad och tekniker i alla regionerna. Och finns alltid på plats när de ska applicera eller göra tester eller göra marknadsföring så finns vi och hjälper till. Och det är ingen annan som erbjuder steg 2 och 3. Jag tänker inte gå in på teknologierna för vi har nu inte så mycket tid. Men bara kort så baseras den på en naturlig silversalt. Den förhindrar att bakterier och virus växer. Väldigt, väldigt effektivt just mot bakterier i textilier och foder. Så att håller upp till 30 eller mer än 30 tvättar. Vi har testat upp till 100 tvättar. Så det är viktigt att förstå att funktionen sitter kvar även när du tvättar ditt plagg. Och sen så appliceras det i ett steg i tygtillverkningen. Så det är ingen extra process, vilket är bra för miljö och för våra kunder som inte behöver liksom investera i någon extra process för att få det här på tyget. Utan man går in i ett befintligt vattenbad i tillverkningen av tyget. Och sen använder vi standardtestmetoder. Och där Viral-Off bygger på samma teknik men det är ett annat recept och det är en helt annat sätt att testa det på och andra standarder för att mäta virus. Och då Crunch fungerar annorlunda, där har du ett bakterietillväxt, alltså ingen antimikrobiell behandling utan den kapslar in odörer som redan har uppstått. Och det är väldigt intressant att kombinera den här med den andra teknologin för att få liksom en heltäckande ingen både odörer som kommer inifrån men även då odörer utifrån som cigarettrök eller matlagningsos eller urin är den väldigt effektiv mot. Så att alla typer av odörmolekyler som finns bryts ner och så blir de små molekyler som din näsa inte uppfattar.
Så det är otroligt många appliceringsområden även för crunch. Och sen har vi då biomasterteknologin där man går in i material som det kan vara master batches, det är plaster, det kan vara papper, det kan vara coatings eller trä, alla typer av material. Så kan man gå in som en liquid eller en coating eller så går man in med sådana här små master batch kulor. Också standardtestmetoder där. Lite segment som vi är inne i, jag nämnde innan att sport är den största fortfarande för polygen men växer väldigt, väldigt kraftigt i de här vardagskläderna. Även väskor och hemtextilier är stort. Exempel på några partners, vi har ju då Adidas som har varit med oss sedan 2012, fortfarande är vår största kund. Diesel Jeans kom ombord förra året och har betytt väldigt mycket för denim och jeans framåt. Fått väldigt mycket nya kunder efter att vi skrev kontrakt med Diesel. Samsonite är det första projektet vi gjorde tillsammans med Addmaster. Där man i princip behandlar resväskan, den hårda ytan, plasten, hjulen och handtagen med biomasterteknologi. Och inne i väskan, det här fodret då, är med Viral Off. Så att det är egentligen Samsonite-kontraktet som gjorde att vi blev ett bolag. För vi kände att vi krockade i marknaden förra året där vi liksom pratade med samma kunder. Och då blev det, vi kanske borde vara ett bolag. Så det var så diskussionen började. Men jättekul med Samsonite, har kommit upp och blivit en av våra största kunder. Även Gregory, ett dotterbolag till Samsonite som gör outdoor-ryggsäckar som också går väldigt bra. Och Addmaster jobbar lite annorlunda. De har ju en annan typ av businessmodell. De går ju mer B2B och pratar liksom med andra företag. Så det är mycket i healthcare. Väldigt mycket kunder där. De har mycket i manufacturing industri. Om du har till exempel en fabrik som behöver ha hygieniskt kosmetik eller livsmedel så i färgen, väggar och golv kan Biomaster-produkten finnas med i. Transporter också, väldigt intressant nu i dessa tider. Och även i food och i home. Och det är bara några exempel på några kunder. De hade här Q3-en. Gymhandtag är ju otroligt mycket bakterier på. De mätte nu, det här företaget Casking, mätte bakterier på offentligt gym då. Bakteriehalten. Då hittar man 300% mer mikrober, alltså virus och bakterier, än vad det gör på toalettsits. Och jag tror våra mobiltelefoner är ännu värre faktiskt. Men det är liksom otroligt viktig funktion. För även om du desinficerar eller ska desinficera så blir du kanske aldrig 100. Men med den här behandlingen så är det ju självsanerande. Eftersom inte de här kan leva på den här behandlingen. Marknadsföringsprogrammet som jag sa är otroligt viktigt för oss. Det är hangtags, det är branding, det är otroligt mycket events tillsammans. Få dem att sälja igenom mer och hjälpa dem helt enkelt. Så det är ett otroligt stort program vi erbjuder. Här är ett exempel när vi gjorde Diesel. Mycket pressmeddelande vi skickar ut. Hangtags på deras produkter. Och vi till och med kom med i Good Morning America med 200 miljoner tittare. Då fick vi ett par minuter med loggan och vi fick berätta om Viral Off i 3 minuter. Det är ett fantastiskt marknadsvärde på den. Och sen har de lanserat nu Diesel Second Hand där de köper tillbaka jeans som de reparerar, de refreshar dem med Viral Off och Odor Crunch med polyjeans-teknologi. Och sen så sätter på en ny tag och så säljer de dem i butiken. Och anledningen till att Diesel gör det här, det är ju inte för att de vill ju sälja nya plagg. Men anledningen till att de gör det här, det är ju för att, som jag pekar på innan, att de måste göra åtgärder för att få ner sitt miljö, carbon footprint helt enkelt. Och kan polyjean vara med här och hjälpa till och addera det här värdet till fler än Diesel så är det ju en jättebra potential för oss. Och här är vårt globala team. Vi har ju en setup med egen personal så de orangea prickarna det är mitt team. Vi är 45 stycken nu. Och sen har vi distributörer där produkten finns ute i världen där nära produktionsenheterna. Och sen har vi ett nätverk av externa agenter som säljer mot kommission för att kunna få en bra spridning på de som är ute och pratar om polygen. Och varför är då polygen en bra investering? Jo, det finns ju väldigt många faktorer som talar väldigt för oss just nu. Vi har ju en vision som är mer relevant än någonsin när vi pratar om pandemi och hållbarhet. Vår historik, vi har en lång historik inom det här området. Vi har hela tiden fokuserat på Stay Fresh. Vi har aldrig gjort en massa andra saker, så det är otroligt viktigt för att bli experter. Produkter, nu har vi ett heltäckande erbjudande med alla material som går att behandla. Vi har vårt varumärke som är en av våra styrkor. Att vi verkligen ser att här kan vi skilja oss från konkurrensen. Hållbarhetsfokus, stort både med de globala målen. FNs 17 hållbarhetsmål. 3, 6 och 12 som vi supportar där. Jobbar med vårt carbon footprint här i GHG-protokollet. Börjar vi med nu 2022.
Och sen så har vi ju en fantastisk kundlista och det är ju vår bästa egentligen försäljningsmaterial där vi ser vilka kunder vi jobbar med. Vi jobbar med de absolut främsta varumärkena i världen och det är ju ett kvitto på att vi adderar ett värde för dem, annars hade de ju inte fortsatt med oss år efter år. Vi har väldigt bra marginalstruktur och den är ju ännu bättre nu sen vi köpte vår leverantör. För den marginalen finns ju nu i Polygiene i den affären och vi jobbar ju med marginaler runt 70-80% ibland. Och det är ju för att vi ska kunna ge tillbaka i marknadsföringen sen. Vi har en väldigt skalbar affärsmodell och det ser man ju framförallt för att vi har ju inga, vi är väldigt asset light, vi har inga tunga tillgångar, inga produktionsenheter, inga fabriker, utan vi är ganska snabbrörliga. Så om vi får för oss att hitta en annan teknologi så kan vi väldigt enkelt byta. Det är fortfarande under varumärket Polygiene. Så man är väldigt fri när man inte själv tillverkar utan man har en tredje part alltid inne som partner som tillverkar till en. Och så har man avtal emellan. Så det är så vi jobbar med alla våra teknologier. Vilket gör att vi kan skala upp väldigt snabbt. Och sen har jag ju teamet som är, den erfarenhet och den kunskapen som finns i teamet är otroligt viktig. Det är ju egentligen hela tillgången i bolaget. Och jag jobbar jättehårt med företagskulturen, med, liksom med teamet. För vi sitter så utspritt och det är otroligt viktigt att vi känns som att vi jobbar på Polygiene. Och jag vill absolut liksom inte att någon ska sluta. Så därför så satsar vi väldigt mycket på just det här kultur. Ja, sunda värderingar och bra kultur så att folk vill stanna. Och sen så har vi en väldigt stark finansiell position nu i och med att vi adderade Addmaster till gruppen. Bra kassaflöde, vi har en stark kassa och en fantastisk tillväxt. Väldigt kort med siffror här bara på rullande 12. Om man tittar 2021, rullande 12 från september och 12 månader bakåt så ligger vi på 188 miljoner. För ett år sedan i proforman så ungefär 130 miljoner. Så vi har en organisk tillväxt på 44%. Lönsamhetsmässigt så ser vi också att marginalen från 21% 2020 till 24% och nu i Q3 så levererar vi 30% EBIT-marginal. Och det är ju för att vi hela tiden växer. Och så trillar ganska mycket ner på sista raden. Och bara kort här, sista sliden tror jag. Titta lite på strategierna framåt. Hur vi ska växa. Och då har vi fyra områden som vi tycker är liksom viktiga att investera och fokusera på. Och det är då den existerande businessen. Vi har ju bara skrapat på ytan. Det finns så mycket mer att göra. Men vi behöver komma ut och bli kända med vårt varumärke. Så business to consumer marknadsföring, göra ännu mer grejer för att alla ska liksom gå in och efterfråga det här och skapa en pull i marknaden. Jag tror den är otroligt viktig. Sen har vi nya segment tillsammans med Addmaster där vi egentligen kan nu med koncept gå tillsammans med ett gemensamt erbjudande. Till exempel till ja, transporter där är både tyger och där hårda ytor. Du har hotell, du har restauranger och pandemin håller på och när den även är över så kommer man ändå vilja förebygga med att ha hygieniska ytor. Så jag tror det kommer bara fortsätta bli ännu större. Och sen har vi då produktutveckling som jag sa, otroligt viktigt att ha en pipeline med teknologier som är på väg ut för att visa att vi är marknadsledande och kan det här området. Och sen så har vi då M&As och det är ju väldigt spännande nu när vi ser vad Addmaster gjorde. Så att vi har blivit lite sugna på det här nu att stoppa in det i vår strategi framåt, att hitta antingen intressanta små bolag som har intressanta teknologier och där man kanske kan göra samarbeten med. Eller att man förvärvar andra bolag som har en affär som passar bra under vårt paraply. Och vi ska faktiskt presentera våra långsiktiga mål nu inom 2 veckor. Vi har lovat slutet av året och det är väl om 2 veckor cirka. Där vi kommer gå ut och guida marknaden vad vi ser oss själv 2026. Alltså en 5-årsplan med ett target på omsättning och sen även ett lönsamhetsprocent på EBIT margin. Och då kommer vi skicka ut pressmeddelande och eventuellt kalla till en liten presskonferens. Tack så mycket. Ja, det var en liten bild på styrelsen också. Jag har visat en väldigt kompetent och bra styrelse med otroligt bra. Vi har ju Paul Morris då till höger som kom in nu. Han är ju, grundaren. Ägaren av Addmaster och kom in nu som största ägare med 4,5 miljon aktier. Så det är väldigt tryggt att ha med han på resan framåt. Och Pamela, hon är hållbarhetskonsult i Schweiz. Och hon kommer att vara väldigt viktig för det arbetet vi ska göra framåt. Hon har otroligt mycket kunskap. Och sen har vi med Johan Thiel som har varit med något år nu. Som har varit med och byggt ett jätteframgångsrikt ingredient brand. MIPS känner ni säkert till. Som är också ett ingredient brand, en funktion i någon annans produkt. Martin, väldigt väl connectad med sport- och outdoor-industrin, framförallt här i Europa. Håkan Lagerberg, duktig på att bygga bolag, otroligt bra support.
när vi håller på nu i vår resa framåt. Och sen så har vi Jonas som har varit med ganska länge, 10 år, varit ordförande de sista 3 och har väldigt mycket insikt i hur fashionindustrin ser ut då han jobbar där annars. Tack så mycket. Tack Ulrika för en bra presentation. Kul att du hann gå igenom styrelsen, för det finns ju en hel del lokala beröringspunkter här också naturligtvis med andra noterade bolag. Det här förvärvet ni gjorde av Addmaster, det är ju på något sätt transformativt för hela Polygiene. Efter att tidigare ha varit lite av en trögare tillväxtresa så har det verkligen tagit fart både med hjälp av förvärvet och med hjälp av, om man nu får säga så, pandemin. Hur går ni tillväga när ni scoutar liknande affärer? Jag kan tänka mig att Addmaster som ni har köpt produkter av under lång tid kände ni väl. Finns det andra liknande bolag som ni utvärderar löpande eller är det någonting som ni går igång med nu? Alltså jag skulle säga att det är både och. Det är väldigt många som kommer till oss. Det är många som har innovationer de inte kan ta till marknaden själv. Tittar man på Prebona så var det ju en sån att de kom till oss och hade Order Crunch, men de hade inte nätverket att få ut den. Så att då var det de som uppsökte oss. Sen tittar vi ju lite grann runt omkring och ser om det är vissa sådana här en till en, alltså 100% synergi och bara lyfta in en affär, tittar vi på. Men det kan vara både och. Men vi har ju blivit väldigt eftertraktade nu när man har tittat på Addmaster-affären till exempel. Så det är många som hör av sig. Jag kan tänka mig att för er så unikiteten sitter snarare kanske i varumärkesbyggandet kring Polygiene än att man kan patentera en, i ert fall kanske en Silvion-lösning eller liknande. Hur jobbar man där när det är svårt att ta ett patentskydd men samtidigt jätteviktigt att exponera ert varumärke som ni är duktiga på? Ja. Nej, alltså, jag får ofta frågan om patent och för oss är det faktiskt sekundärt. Det är viktigt att vi har en bra produkt och vi har ju en av de bästa teknologierna som har bäst performance med, genom nytta med dosering kontra performance. Och då ska man ju hitta en produkt som inte överdoserar men som också performar och inte underdoserar. Och det har vi en väldigt bra produkt. Men patentet skulle vi nu gjort redan från början när vi väl på perstoptiden, men då fanns inga resurser och pengar. Och sen har vi insett att styrkan ligger inte där. Som jag sa så skulle vi ju kunna swifta till morgon om man hittar någonting som är bättre. Eller något annat som skulle vara mer fördelaktigt. Så vi lägger ju mycket pengar på att skydda varumärket. Vi har ju trademarkskydd över hela världen, vilket kostar enorma pengar. Men det är otroligt viktigt, för det är där vår styrka ligger. Mm. Tittar man på er kundlista så är det ju många väldigt stora bolag, väldigt välkända varumärken. Jag vill minnas att ni tidigare kanske var inne i en liten del av en kollektion. Märker ni att ni hela tiden äter det djupare in i kollektionerna och i produktutbudet från de här leverantörerna som Adidas? Man kanske var med i en t-shirt-linje tidigare. Nu har man en större del av utbudet. Alltså, ett vanligt fall är att de går in och testar och gör på en liten del för att testa och genomslaget. Och då är det viktigt att vi bevisar vårt värde, att de verkligen säljer mer eller att de till och med kan ta lite extra betalt. Och sen då att de utökar. Och då har vi ju sett med många av de nya kunderna att de börjar smått och sen så går de bredare. Men om man tittar på en sån jätte som Adidas så finns det ju väldigt mycket potential kvar att gå bredare. Så det är lite olika. Vissa är vi väldigt lite inne i och vissa är vi väldigt brett inne i. Hur är det med, man pratar om stickiness ibland, att man blir kvar hos kunderna. Händer det att ni tappar kunder som inte ser värdet med det, eller är det rätt ovanligt att ni gör det? Det är ganska ovanligt. Det händer ju att vi gör det av olika anledningar. Men det jag tycker utmaningen är att vi måste se till att växa på de kunder vi har, för vi har fantastiska varumärken, istället för att jaga nytt. Och säljare kan ibland tendera att vilja jaga nytt. Så vi ska göra både och. Men vi har faktiskt satt igång projekt nu internt där vi ska göra Reborn Again, där vi faktiskt ska verkligen in nu och ta våra kunder och se till att växa med dem. Det är den snabbaste tillväxten. Jag kan tänka mig nu i pandemitider så har man själv blivit uppmärksam på allt som behöver torkas och desinficeras och allt vad det kan vara. Bara i det här rummet finns säkert massor av ytor som skulle kunna vara potentiella. Hur väljer ni ut vilka vertikaler ni vill gå i? Ni skulle kunna gå på nästan precis vad som helst, låter det som nu. Nej, därför fick vi göra en prioriteringslista nu när vi bygger de här koncepten som vi inte har kommit ut med än, men som vi håller på att bygga, och titta på där vi har erfarenhet sedan tidigare. Titta på sånt som vi ser som är väldigt relevant och kanske också sånt som är konsumentnära, det vill säga där slutkonsumenter är. Industrin är vi ju redan inne i, men just att bussar och tåg, hotell, restauranger, alla ställen där det är mycket människor samlas och rör sig. Jag vill säga att det är intressant. Så den här pandemieffekten som ni upplevt som positiv, tror du att det är en tillfällig blipp i kurvan som kanske återgår till något normalläge, eller det finns så mycket kvar att göra så att det här gav en skjuts till er som blir bestående? Alltså det senare tycker jag menar det, visst det var väldigt hysteriskt förra året. De ringde hem och skrek
på nätterna till mig att de ville ha viral off i Italien på ull. Och jag kunde inte erbjuda det för vi hade lovat exklusivitet till en annan som skulle ha ull. Och de ringde och var jättearga. Den hysterin har lagt sig. Men det är fortfarande ett stort intresse för det här. Och speciellt i förebyggande syfte. Att man investerade kanske i, vi har gjort flygplanssäte till exempel. Skrivit avtal med ett företag som gör lädersäte till flygplansindustrin. Det är ju långsiktigt. Mm. Så att det är inga konsumtionsvaror. Men, ja. Du visade på marknadsstorleken. Det låter som att det finns en hel del kvar att göra. Ja. Stort tack Ulrika. Tack för en bra presentation. Tack.